Så där. Vilken hastighet kan man högst hålla för att stanna inom 25 meter? Alltså då är y-värdet 25 och så får jag lösa det här som en andra gradsekvation. Så 25 är lika med 0,25x plus 0,01x i kvadrat. Så där. Och så sen så får vi dividera samtliga termer med 0,01. Så Då får jag x i kvadrat plus och så får jag 25x där. och så får jag lika med 2500. Alltså 2500. Och så sen får jag subtrahera med 2500 för båda sidor. Så får jag x i kvadrat plus 25x minus 2500 är lika med 0. Och så löser jag med formeln så x är lika med 12,5 med ett minustecken framför sig. Plus minus 12,5 i kvadrat plus 2500. Sådär. Och frågan är 12,5 i kvadrat plus 2500. Vad blir det? Det blir det där alltså jag har då x är lika med minus 12,5 plus minus roten ur 2656,25. Jag räkna det på en gång. Sådär och då får jag det till. Äh, vi kan låta det stå i decimalform den här gången. 51,53882. Sådär, och Då ska det inte vara lika med utan då ska det vara egentligen ungefär lika med. Sådär. För jag har gjort en avrundning här. Så jag har då att X1 då är ungefär lika med minus 12,5 minus, minus 51,5388 Två. Ungefär lika med minus 64. och Då är det så här att här negativa x orimliga. Alltså vi ska ha negativa hastighet och det är ju inte så troligt. Vi färdas ju framåt och har alltid en positiv fart. Och så tar vi och räknar ut det andra x värdet. Ungefär lika med då minus 12,5 och så är det då plus 51,53882 så där 39,0 så skriver vi då 39 så svar högsta hastighet man kan hålla är 39 kilometer per timme